Hej, välkommen till Hammarby. Tack så jättemycket. Vi är ju från supportermedia, så vi har ju lite frågor från oss supportrar. Mm, kul. Det har ju varit en stor fråga med en förra tränare vi hade med just öppna och stängda träningar. Mm. Hur ser du på det? Jag säger öppna allt man kan. Ni är jättevälkomna, ni är varenda träning för min del. Så att, jag hoppas jag får se så många som möjligt både i Marbella och sen här på Årsta. Så att, kom ner. Mm, kul. Ledarstaben, är den komplett eller letar ni efter något mer? Dels så fick jag ju med mig David som var Cellini som var jätteviktig för mig. Och sen så även så finns det en hel del kvar och sen så vet jag att de har löst en del kring fysen. Så jag tror att vi är ganska sett på den. Mm, okay. Nere i Värnamo, Du har en liten banderoll som rullades ut. Det står Hej Kim. Vad rullar i ditt huvud då? Då är man ju såklart just i det läget så är jag ganska fokuserad på att försöka vinna fotbollsmatchen. Vi jagade ju en Europaplats och en fjärdeplats där så att banderollen blev väl mer varse om sen efter matchen. Men det var jättetrevligt såklart och jag kan ju passa på att hälsa tillbaka. Var det redan igång då snack liksom om Hammarby eller? För mig var det viktigt att göra klart säsongen. Jag tycker att det är en viktig respekt man måste visa mot sina arbetsgivare och det lag man har varit i och sin spelartrupp och sin spelargrupp och sina ledare. Så att för mig så har det varit fokus på att göra klart först. Sen så har såklart min agent och rådgivare Lennart haft andra saker. Men för mig har det varit viktigt att göra klart och stå för det jag pratar om varje dag inför ledare, spelare och support. Så det kanske inte är någon idé att jag frågar just, för du dök upp på guldfesten där sen. Var det verkligen av en slump eller var det? Ja, det var det faktiskt. Det var det som var så sjukt. För jag hörde att ni skulle vara någon annanstans. Och sen så var vi ute och käka och sen så var det sista matchen för oss ledare. Så vi passade på att liksom äta gott och sen så skulle vi ta en öl. Och så var det någon som, jag hittar ju inte så bra i Stockholm så det kommer jag ju såklart behöva hjälp med. Och då var det någon som ledde oss dit och då hamnade vi där och så var det trevligt såklart. Och sen så blev det ett jäkla tryck men då var vi ganska snabba att gå. Men jag hann med lite, så det var kul. Mm, men någon av damerna kanske som viskar i ett öra att det är en bra förening. Ja, det var, nej men det var... det är många som säger att det här är en väldigt bra förening så att, och det har jag fått känslan av direkt med. Så att, det var många som var glada och det var väldigt roligt. Och jag hade det var några grabbar som fick tag i mot toaletten som gjorde någon form av intervju där med. Så att, det var full fart. Sen undrar jag lite, de här could be clackers, får jag, vad är det? Ja, det vet jag inte ens vad det är för någonting. Du kan ju inte leta så långt tillbaka. Nej, jag vet inte. Stryk. Vill du förklara vad jag pratar om? Ja, men jag vet knappt vad du pratar om. Jag antar att det är någonting som väldigt länge tillbaka när jag själv spelade fotboll. Det måste ha varit 15-16 år sedan. Så att, jag vet inte. Vi kommer lägga ut de bilderna på podden. Så här strykta, strykta. Alla har varit unga och allt var det. Ja. Så jag tycker det är kul, du är östgötte, hur man nu säger. Jag kan inte ens säga det. Östgötte. Jag försöker dölja det. Ja, men det behöver du inte göra. Jag tänker, det är första gången sedan Sören Kratz som vi har en sån tränare. Jag tänker att det är båda gott. Kan du lova nu att det kommer stå 2024 på bröstet? Nej, men alltså, jag kan ju inte lova massa saker som jag inte kan hålla. Så att jag tänker mer att jag kommer att lova att Hammarby fansen kommer att se ett Hammarby som gör allt för att infria deras förväntningar. Som tar kontroll över fotbollsmatcherna och som vill tro på sin egen förmåga. Och som vill skapa någonting som ni känner er stolta över. Så att där kan jag lova. Och sen så hoppas jag ju såklart att under de här tre åren så kommer vi vara där och slåss om ett SM-guld. Och förhoppningsvis så vill jag ju gärna fira ett till såklart. Vi ser det som ett löfte. Gör det. Micke Hjelmberg har tackat ja till vår uppesittarpodd. Mm. Kommer du också? Nu ställer du mig såklart lite här, för jag vet ju inte riktigt vilken dag eller allting sånt där. Så att, men jag ska såklart göra mitt bästa för att lösa det. Men jag har ju också en familj som är ganska viktig som jag också måste finnas där lite för. Så att vi får se, men jag ska göra allt jag kan, det kan jag lova. Du kommer till slut, till podden. Ja, det blir inte omöjligt såklart. Tack.